Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Den här videon ska handla om 2 vittnen från maskinkontrollrummet. För några månader sedan gjorde jag 2 videor om Hannes Kadak och Margus Troys vittnesmål från maskinkontrollrummet. Och då läste jag ur Jaiks sammanfattning av deras vittnesmål. Och länkar till de här båda videorna finns i beskrivningen här under. I den här videon tänkte jag att jag skulle läsa direkt ur originalförhören. Jag tänkte inte ta med Henrik Sillas vittnesmål eftersom han inte befann sig i maskinkontrollrummet när slagsidan inträffade utan kom dit några minuter senare. Hannes Kadak förhördes 2 gånger den 29 september 1994. I det första förhöret så säger han så här. Vid arbetspassets början gjorde jag en genomgång av motorrummet och fann att allt fungerade normalt. Jag gick tillbaka till kontrollrummet. Då gick Margus ett tag på en rundtur. Under den tiden kom order från kommandobryggan att släppa ut stabilisatorerna, vilka hjälper att balansera fartyget vid storm. Klockan 00.46 såg jag i monitorn att från första rampens högra sidokant rann en vattenstråle. Trodde i det ögonblicket att regnvatten hade pressats igenom. I det ögonblicket var jag i kontrollrummet och när Margus kom tillbaka gick jag till sidorummet där det fanns en verkstad och arbetade med det som behövde göras. I det ögonblicket sjönk fartyget plötsligt mer och föll åt höger sida. Jag gick tillbaka till kontrollrummet och Margus sa till mig att tillståndet är allvarligt eller dåligt, som man också kan uttrycka det. Eftersom rampen... och så har tolken skrivit lite svårt att se ordet men tolken tror att det står att rampen har slagits sönder. Såg på monitorn att på bildäcket fanns stora vågor. Vattennivån hade redan gått upp till personbilshöjd. Efter det började lamporna blinka vilket betydde att det är fråga om fartygslarm, vilket menas att alla som utsedda till några livbåtar skulle inta sina platser och släppa ner båtar i sjön. Så lät det första förhöret och i det andra förhöret samma dag den 29 september 1994 så säger han så här. Kadak, motorman, 1,5 år till sjöss, första resan på Estonia, varit ombord 10 dagar. Fråga, vet du hur visiret fungerar? Mycket lite, inte mitt jobb. Var det mörkt när du övergav fartyget? Några ljus på avstånd, simmade, såg Estonias silhuett. Fruktansvärt, stor slagsida, rädd för kantring mot mig. Var visiret på plats? Möjligt, men ej helt säker. Akten gick först ner. Fartyget vred sig när akten gick ner. Mycket rop, alldeles mörkt. Såg du bulben över vattnet? Kan inte svara på det. Såg du svart hål? Omöjligt att se. Hade du vakt? Var i kontrollrummet? Såg inget onormalt. Hur rörde sig fartyget? Mycket stormigt, kraftiga rörelser, kraftiga vibrationer, inga onormala ljud. Var i kontrollrummet när motorerna stannade, slagsidan gick upp mot 50 grader, allt började rasa. Hur kom du ut? Via maskinrummet upp genom nödutgången i skorstenen. Vilket varvtal hade ni? Vet ej. Körde ni fullt? Vet ej mitt jobb. Tittade du på monitorn? Ja, jag såg vatten på monitorn, vet ej när det började rinna in. Höjd på vatten över personbilarnas tak. Och det var andra förhöret den 29 september. Och i det tredje förhöret, som är ett ganska rörigt förhör, så säger han så här. Det skulle vara intressant att höra Hannes berätta lite om vad som hände. Han kan tala fritt ur hjärtat. Hannes, mekanikern skickade mig att tvätta filter där nere. När jag kom upp fanns det då en automat för läsk, en läskautomat i rummet intill och när jag kom då till denna automaten så blev det slagsida och då gick jag in och frågade vad har hänt? Och då sade man att det kanske hade hänt någonting i fören med visiret. Då ökade slagsidan mer och mer och då var jag i kontrollrummet. Kontrollrummet och arbetsrummet var intill varandra och jag var då i det här arbetsrummet intill. Var det före eller efter han såg vatten på monitorn? När det redan var slagsida då gick jag tillbaka och tittade och då såg jag mycket vatten. Så det säger han i det förhöret. Nu tog jag bara upp det som var relevant för vad han såg i monitorn eller upplevde i maskinkontrollrummet innan och efter slagsidan. Och det jag tycker är intressant med hans vittnesmål är att han inte nämner att vatten kommer in på sidorna av rampen någon gång. Han säger också att han ser mycket vatten i monitorn. Vatten ska nå upp till personbilshöjd och det syns vågor och det säger han i alla förhören då. Han säger att Margus Troy säger till honom att tillståndet är allvarligt eftersom något har hänt med rampen, eventuellt att den har slagits sönder. I det sista förhöret säger han också att man diskuterade om att något hade hänt med visiret och att han såg mycket vatten på monitorn. Och man kan naturligtvis tolka det han säger på flera olika sätt. Men min tolkning av det som har sagts är att han sannolikt faktiskt ser rampen öppen. Och det bygger på att han inte nämner rampen alls och att han ser mycket vatten på bildäcket. Vatten som var som sagt då i höjd med personbilarna. Och så mycket vatten är enligt mig svårt att förklara med att vatten enbart kommer in på sidorna av rampen. Men vad säger då Margus Troy om allt detta? Troy har blivit förhörd flera gånger.
Och jag tänkte att jag bara ska gå igenom det han säger i förhören som har med rampen att göra. Och första förhöret sker den 28 september klockan 10 och det låter så här. I felt 3 to 4 heavy bangs and when the camera turned towards the bow I saw very much water entering from that direction. The ship immediately heeled 10 to 15 degrees on her side. To begin with, the ship already had a list of 1 to 2 degrees on departure, although it had been attempted to right using the heeling tank. There was water only on the car deck, not in the engine room. Och det andra förhöret samma dag klockan 12 så låter det så här. I worked on S-Line's vessels Estonia and as a third engineer. On the 28th of September at 00 I began according to the plans my working period. At approximately 01 hours I felt 2 double hard stroke against the bow. At 01:15 I saw from the camera of the engine room that water gushed in on car deck through the ramp. At the same time I heard a watching seaman tell about the water on car deck. About 10:20 they asked from the bridge if it was possible to create a list to the left. Och sen då kommer vi till den 29 september och då säger han så här. Vid avresan från Tallinn var andra maskinmästaren i skift. Jag hade tagit vakten klockan 24. Samtidigt började maskinisten Hannes Kadak sitt skift. Vårt stationeringsställe var centralmaskinkontrollrummet. Vindstyrkan var 20-25 meter per sekund. Fartyget gjorde 15 knop. Resan fortlöpte normalt trots stormen. När jag började vakten och såg på instrumentpanelen konstaterade jag att fartyget hade cirka 1 grad styrbord slagsida. Fjärde maskinisten Targama som hade vakten före mig berättade att man försökte rätta till slagsidan som berodde på lastens placering genom att fylla trimningstankarna på babordssidan. Babords tankar blev dock fullsatta innan slagsidan hade korrigerats helt. Och detta var, anser jag, en av orsakerna till katastrofen eftersom man sedan senare, när fartyget började få styrbords slagsida, inte kunde göra någonting längre. I kontrollrummet fanns en monitor som var kopplad till videokameror på bildäck och i maskinrummet. Kameran byttes med omkring 5 sekunders mellanrum, men det var möjligt att stoppa bytet och hålla bilden kvar vid det önskade objektet. Klockan 01:15 kom det 2 kraftiga vågor efter varandra och de kändes verkligen. Jag har aldrig tidigare erfarit ett så kraftigt slag mot ett fartyg. Fartyg gick så gott som mot sjön, alltså riktades vågornas hela styrka mot fören. Jag såg genast efter i kontrollrummets monitor och konstaterade att det kommer in vatten från fören. Vatteninträngningen var enorm eftersom bilden blev otydlig för att kameran uppenbarligen åtminstone delvis befann sig under det inträngande vattnet. Effekten var också omedelbar eftersom fartyget genast började få 2-3 graders ytterligare slagsida åt styrbord. I den bärbara radion hörde jag att vaktmannen Silver Linde som gjorde vaktrond och då befann sig på bildäck meddelade vakthavande styrman att det fanns vatten på bildäck. Andra förhöret den 29 september låter så här. The speed was about 15 knots. Car deck is monitored by cameras with display in the engine control room. At 01:15 he noted 2 very heavy wave impacts on the ship. Water was observed, heavy water inflow from the forward ramp, partly drenching the monitor camera. Vessel had 1 degree starboard list from the beginning caused by the loading. Trimming tanks filled for compensation. List is starting to increase. Deckman of the watch reports water on the car deck. List is increasing to 10 to 15 degrees within a number of minutes. Och tredje förhöret 29 september låter så här. Jag arbetade som tredje mekaniker på S-Lines fartyg Estonia. Den 28 september gick jag återigen på min vakt. Ungefär vid 01:10 kände jag 2-3 kraftiga slag mot fören. 01:15 såg jag i maskinrummets kamera att det kommer in vatten genom rampen in på bildäck. Samtidigt hörde jag vaktmatrosens rapport om vatten på bildäck. Ungefär 01:20 frågade bryggaren om det var möjligt att ordna slagsidan åt vänster. Det var inte möjligt eftersom den vänstra ballasttanken var fylld och den högra tom. Dessutom hade vi redan en slagsida av 1 grad åt höger. Från detta ögonblick började slagsidan åt höger öka snabbt. Jag försökte fylla vänster ballasttank från utsidan bordläggningen men det visade sig omöjligt och pumpen enbart sökt luft. Den 3 oktober så säger han det här om vatten och rampen. My duties include taking care of the vessel's engine, heating separation, etc. During the disaster I was in a control room for the main engines. On the 28th of September I had been on duty since midnight. I heard 2 bangs, one after the other. Those impacts did not come from any ordinary wave impacts. The vessel had a speed of approximately 14.5 knots and all 4 main engines were working. I saw via the control monitor after the impacts that lots of water was pressing through at the sides of the ramp.
On the ramp itself or at the sides of the ramp there were no ceilings. Den 16 oktober säger han så här om vatten och rampen. When Troy selected a view of the bow ramp for the TV monitor, the same picture was also transmitted to the bridge. Did anyone watch the monitor? He noticed water entering under high pressure along both sides of the ramp. From the monitor he could not see if water also entered over the top of the ramp. Så det sa han om rampen den 16 oktober. Dagen efter den 17 oktober så säger han så här. 0120 to 0125 main engine stopped due to the heel. First port, then starboard main engine stopped due to low oil pressure. Troy left the ER at 0130 to 0132 when the auxiliary had stopped. On the monitor, the ramp seemed to be in its correct position when water entered the car deck around the ramp edges. Så det sa han då om rampen. Och sen då blir han intervjuad den 8 mars 1995 av Jutta Rabe och då säger han så här. When did you note that something unusual was going on? Some minutes before 0115 I heard strong bangs, 2 to 3. Did you note anything before that time? No, I did not hear anything unusual. I also saw that the watch AB was on the car deck at about 01 going his usual round. It was Silver Linde. What did you do at the moment of the bangs? I went to the monitor to have a look, because I thought the cars could have moved. From the monitor one can see the car deck from 4 different views. What did you see? I saw that water penetrated the bow ramp and was smashing against the camera. How? The water smashed with high pressure against the camera. Any communication to the bridge? I heard on my walkie-talkie that the watch AB told the bridge that water had entered the car deck. Och den 31/3/1995 så är det faktiskt haverikommissionen igen då som förhör Margus Troy. Och då står det så här, Margus Troy då. Klockan 1:14 estnisk tid, det vill säga skeppets tid, så erfor jag 2 slag, kraftiga slag av det slag som inte vågorna åstadkommer. Och då var jag i kontrollrummet och jag antog att det var någon last, alltså någon bil som hade kommit i rörelse och jag gick till monitorn. Då skiftade jag bilder för att det fanns olika bilder och när jag då tittade på den bilden som var framåt fören. Då såg jag att det kom in vatten mellan rampen och skrovet och det kom med så stort tryck att det sköljde mot kameran. Det första jag noterade då var att fartyget rullade 3 grader åt styrbord och 1,5 åt babord och sedan nästa gång ytterligare mer åt styrbord. Och den 28 februari 1996 då så blev han förhörd igen om man ska säga då, men då nämnde han ingenting om rampen alls. Och det sista förhöret eller intervjun med Margus Troy den sker i maj 1998 och då säger han så här. Han säger så här om rampen. Well, the water came in from both sides of the ramp, came in and sprayed over the fore camera, and then we have on the ship, we have walkie-talkie communication systems in the control room, and from there I heard Able Seaman voice saying that there is water on the car deck. Och det var det sista då förhöret eller intervjun med Margus Troy i maj 1998. Troy säger i sina förhör att han ser i monitorn kort efter smällan att mycket vatten kommer in från fören. Han säger att vatteninträngningen var enorm och att kameran blir blöt eller hamnar under vattnet. Att kameran som sitter på center casing skulle hamnat under vattnet är inte troligt som han säger tidigt. Dock är det möjligt att vatten stänker upp på den. Och just att vattnet blöter ner kameran återkommer ju flera av hans förhör och så det är något som verkar ha fastnat i minnet. Han säger i senare förhör att vatten kommer in på sidorna av rampen men fortfarande gör kameran blöt. Och förhöret den 3 oktober är det förhöret där rampen och vatten på sidorna nämns för första gången. Och sedan återkommer det några andra förhör också, men innan dess har han inte sagt något liknande. Men man ska komma ihåg att det här är översatta förhör så det kan mycket väl ha blivit missförstånd. Men det är intressant att både Troy och Kadak säger att det är mycket vatten på bildäcket kort efter smällarna när de tittar i monitorn. Och det här sker ju då alltså innan Henrik Sillaste kommer dit. Och som jag sa tidigare så kan man ju tolka vittnesförhör olika, men jag tycker att Troys vittnesmål stöder det Kadak säger om att det var mycket vatten på bildäck kort efter smällarna och slagsidan. Jag tror att de faktiskt ser att rampen är öppen, eller i alla fall en effekt av en öppen ramp, alltså stort vatteninflöde. Kadak säger vågor och vatten i höjd med personbilarna och Troy säger att kameran blev blöt, alltså mycket vatten. HSVA som studerade Estonias förlisning mellan 2006 och 2008 tittade närmare på det här med inforsande vatten på bildäcket och de skriver i sin rapport att när vattnet träffar centercasingen så kan det stänka rakt uppåt och träffa kameran, alltså precis det som Troy beskriver i sitt vittnesmål. Och de skriver vidare att det sannolikt bara kan inträffa när rampen är öppen, alltså mer eller mindre vidöppen. Och dessutom så stod det ju fordon framme vid rampen ungefär då som också måste ha orsakat stängt när det forsar in vatten.
Sammanfattningsvis tycker jag att det Kadak och Troy berättar visar att rampen var vidöppen tidigt i förloppet, vilket också krävs för att orsaka den här slagsidan. Och det Sillaste ser i monitorn när han kommer tillbaka till kontrollrummet är en delvis stängd ramp. Fartyget girade babord upp mot vågorna kort efter slagsidan, eller också var den första stora slagsidan delvis orsakad av den här babordsgiren. Man kan se det på olika sätt. När rampen träffas av vågorna så kan den delvis tryckas tillbaka men kanske inte stängas helt eftersom den var skadad och sned. Och det stöds ju av de här skadorna som finns på undersidan på rampen. Det Sillaste berättar att han ser och sedan ritar av så motsäger inte Kadak och Troys vittnesmål. Troy säger senare i vissa förhör att vatten kommer in på sidorna av rampen, men det motsäger ju inte heller hans tidiga förhör egentligen. Rampen kan både ha varit öppen och delvis stängd. På vraket var den ju öppen med sönderslitna lås och hydraulcylindrar och ett gap på 60-80 cm. Så vad har du för tankar om vittnesmålen som jag gått igenom här? Lämna en kommentar och tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gott. Hej då!